Härligt. Staffan, det har vi hela receptboken kan man säga. Ja. Det är klart nu. This is not the end. No, but the start. Jag tänkte bara så här, du måste ju tänka, du är ganska smart och tänker så här, så att du är en klimatterapeut kan man säga. Och du går upp till regeringen och tänker, hur ska jag förlösa ångesten hos dessa människor? Och vi har ändå någon slags gemensam verklighetsuppfattning, men de sitter fast i system. Vilka tre förslag är mest ångestförlösande utifrån den verklighet de själva sitter i? För hur det handlar om? Ja, det första är, sätt ner foten och visa, vi tar klimatfrågan på allvar. Det innebär till exempel... Tre. Mest tre. Terapeutiska. De mest terapeutiska. Ja. Hur tänker Borg? Det måste du förstå först innan du svarar. Hur Borg tänker? Ja, annars har du ingen medicin till honom. Ja, då är det så här. De har jobbpanik. Ta ett steg tillbaka, Borg. 50 jobbskatteavdraget ger 20 miljarder. Lägg det på gröna investeringar. Till finansmarknadsministern. Vi har just sålt Nordea. Vi gav 20 miljarder. Lägg det på gröna investeringar. Vilken typ? Bara gröna investeringar? Vi kan bygga ut kraftnätet. Okay. Så, det kommer att behöva mycket för att alla de vindkraftverk som jag föreslår här måste också kunna ta hand om strömmen så att de inte bara blir stående ens. Bra. Tredje. Och tredje förslaget är... dessutom så kan man plocka fram... Man kan också... Ska vi ta, det tredje förslaget är... till och det är mera internpolitiskt. Okay, men det är departemental sak. Ja. Tillsätt omedelbart en grupp för att fixa det här med skatteväxlingarna. Det har pratats om länge. Alla vet vad som kan göras och måste göras. Och därmed kan man visa att man tar situationen på allvar. Vad säger han då? Vad Borg säger? Ja. Det är inte mitt bord, säger han. Okej. Okay. Ja, strålande. Vi återkommer till dina frågor. Du har ju mycket bra recept. Men jag tror hela den här konferensen handlar i det som du pratade om. Hur ska vi kunna paketera förändringen så att vi också får med oss de som är tveksamma och löser de kortsiktiga problem som de sitter med? Och du har ju svarat på många sådana frågor. Och en sista sak. Det här ger de jobb ni är ute efter mycket mer än att... Jag är inte Borg här. Utan... Nej, ja. Det här ger jobb och det här kan genomföras med bibehållet att... Det här är ingen omvandling som är smärtsam. Nej. Den bidrar till också att vi får en bättre välfärd som kan vara kul. Och jag har gjort det förr. Ja. Härligt. Tusen tack, Staffan. Tack så jättemycket.